Och vi står och pratar jag här och Emma Dahlinson och jag, för det finns så otroligt mycket fina grejer att inspireras av. Det är ju nämligen dags ikväll för Festernas fest, Oscarsgalan, som går i Hollywood natten till imorgon. Vi håller tummarna för det svenska teamet förstås, och vi ska fortsätta frossa nu i glamorösa klänningar, kanske till lite mer humana priser. Jag var ju hos Lars Wallin tidigare, såg du det reportaget? Ja, fantastiska klänningar. Vilken dröm att få vara där. Det var därför vi gjorde reportaget, jag skojar. Men det är ju roligt med klänningar. Ja. Det är inte varje dag man har möjlighet att bära dem. Nej. Men jag har blivit bättre. Jag har sagt till mig själv att våga använda långklänning. Mm. För det är ju en liten så här inställning också. Jag tycker det är jättehärligt. Och speciellt nu, det börjar bli vår, sommar. Man kanske har något bröllop man ska gå på. Man kanske har någon studentbal eller liknande. Där man faktiskt kan få bära de här riktigt pampiga klänningarna också. Mm. Så varför inte passa på? Ja, verkligen. Mm. Och just från Hollywood så kommer ju mycket av inspirationen. Ja. Du har tagit fram några bilder här. Ja, vi ska berätta, kika lite på dem. Vad det är vi ser, Emma. Här har vi en av trenderna. Det är Carrie Underwood på årets Golden Globe-gala. Och det är ju väldigt, väldigt mycket pasteller på galaklänningarna den senaste tiden. Så här ser vi en puderrosa nyans. Hon har också prickat in en annan trend, vilket är de här volangerna. Och det syns väldigt mycket i det vanliga modet och speglas också på galaklänningarna. Den här klänningen blev både hyllad och fick lite ris och lite ros. Okay. Men trendfärg, absolut. Mm. Här har vi då Emma Stone på Golden Globe som däremot bara blev hyllad för sin klänning. Väldigt ljus, och det är också en sån där trend. Om man inte väljer pasteller så kanske man väljer lite där beige, vita. Och så kommer vi till nästa stora trend, det utsmyckade. Här i form av stjärnor på Emma Stone. Och så ser vi Kerry Washington. Mm. Om man nu vill ha festkänsla så går man på en spetsklänning. Och just att den inte behöver vara helt lång. Man kan visa upp ett par snygga skor istället. Och så ser vi också att trenden överlag är att det är ganska slankt just nu. Ja. Därmed inte sagt att det måste bli så på Oscars ikväll. För det här är ju galornas gala, liksom Oscarsgalan. Så det kan ju hända att man har sparat alla de här pampiga, liksom stora, maffiga klänningarna till ikväll. Vi ska se. Brukar du sitta upp och titta? Jag kommer att jobba med galan. Ja, det är klart du gör. Och sätter betyg. Yes. Vad har du tagit med det här, Emma? Här har vi lite mer prisvärda alternativ som man kan handla i butik. Om vi börjar längst bort där med den där härliga, pampiga, lite beige klänningen med rosapplikationer på kjolen ner till. Så just tycker jag just att man får den där galakänslan verkligen av den. Det är svensk, det är by Malina och superglammigt helt enkelt. Bredvid den står en ljusblå klänning som jag faktiskt själv bar på Ellegalan nyligen. Och som sagt, om vi jämför dem med Carrie Underwoods klänning, det är en pastellfärg och så har vi de här ganska dramatiska volangerna upp till. Så att man ser ju verkligen att det är två väldigt starka trender just nu. Jag minns det, du var ju smashing i den där klänningen. Vad är det för material? Det ser lite tjockare ut. Ja, det är lite tjockare. Det är nästan åt det här scuba-materialhållet. Och det är just det som gör att volangerna kan stå ut så pass mycket också och bli så pass dramatiska. Att alltså lite våtdräkt material nästan. Ja, precis åt det hållet. Mm. Fast ändå tycker jag med den här härliga galakänslan. Mm. Och sen så kommer vi till den här skira drömklänningen från Zetterberg Couture med de här handapplicerade små blommorna upp till. Och det här är faktiskt en klänning som vi kommer att se på Oscarsgalan. Den klänningen. Vet du vem som kommer bära den? Ja, det är Astrid Aseb Nilsson som åker för en man som heter Ove. Nej, vad roligt. Nu har hon en lite gråblå nyans av samma klänning. Och en underkjol kanske. Ja, men exakt, precis. Den här ser ganska transparent ut. Hon har en väldigt pampig underklänning. Det är det som ska vara till naturligtvis. Nu fick inte jag med mig en sån. Men du, Emma, också, alla de här klänningarna, de kostar ändå några tusen lappar. Ja, det gör de. Även om det inte är uppe i 30 till 50 000 kronors klassen. Precis. Så har du några andra som är väldigt så här budgetklänning? Ja, jag är så sugen på. Ja, precis. Jag ska säga den där blåa ligger ju på strax över 2000, så att den är inte så här jättedyr. Men visst, vi kan ju kika vidare här också. Så har vi några alternativ som faktiskt är från kedjan om vi tittar här. Och just det där jag nämnde om vi tänkte på Kerry Washingtons klänning, att man kan få det där lite vadlånga, så man kan visa upp ett par snygga skor. Man får spetsen också, och så de här härliga pastellfärgerna. Och här har vi alltså två klänningar från H&M. Så det här är något som alla kan gå och köpa. Ja, kedjorna är duktiga på att ta upp trenderna. Här har vi ju då spetsen och även volangen där. Volangen får man också, spetsen. Och det där liksom, just att man får visa en snygg sko. Vi minns ju exempelvis Alicia Vikander på Oscarsgalan i fjol, som hade sina lite kort fram till och så de där snygga silversandaletterna till. Den här gula klänningen, den var ju magnifik. Visst. Jag tänkte vi skulle kolla en till klänning här borta bara. Det är den här som jag vill visa upp. För det här är faktiskt en riktigt favorit för mig. Jag vet inte om man får nästan flytta fram den. För det här är också en till
väldigt stark trend just med det här tyllen och det skira just nu. Både i modet överlag men också i galaklänningarna. Och så får man då med de här trendiga applikationerna, utsmyckningarna. Det här kommer från danska Ganni. Så det är ju inte heller så där, liksom, ingenting hutlöst så. Och just att inte den här heller är helt, liksom, den är inte helt lång. Utan även här så har man möjlighet att visa upp en liten snygg sko ner till. Och tyll är ju alltid härligt. Ja, men det är ju alltid. Man känner sig som en prinsessa i tyll. Så är det ju naturligtvis. Men överlag så ser du ju här färgskalan. Det är väldigt mycket det här ljusa, skira. Och det är det tycker jag som man är sugen på just nu. Men bara att klänningarna får ha det lilla extra. Antingen som här med liten metallic prickar. Svenska Victoria Chan exempelvis. Eller så kan man gå på tvådelat. Det kanske är lättare också sen att få användning av exempelvis spetstoppen. Ja, om det är uttalat att man ska ha lång klänning, är det okej att köra tvådelat då? Alltså, sätter man de här tillsammans så tror jag att det är väldigt, väldigt svårt för någon att se att det ens inte är en lång klänning. Så jag tycker att det här är helt okej. Det är ju minst lika glamoröst i alla fall. Och som sagt, den här skulle man kunna bära till ett par jeans kanske och en skinnjacka sen efter om man vill tänka lite mer långsiktigt. Just det, och väljer man att lägga lite mer klänningar eller pengar på en outfit så är det där ett bra alternativ för då kan man ju självklart bära respektive för sig. Ja, jag vet inte om vi hinner kika lite på accessoarer kanske också. Ja, det gör vi säkert. Ja. Och sen är det ju så, jag tog med mig lite skor. På Oscarsgalan så är det ofta så att klänningen är ju nästan alltid långa och ganska så pampiga så att oftast kanske man inte ser skorna. Men naturligtvis är det väldigt viktigt ändå. Och det ska ju gå i lite sådär samma anda som klänningen. Därför har jag satsat på det här lite metallic, ljusa pasteller, gärna lite glitter. Sen står ju du med någonting maffigt där. Ja. Det här var verkligen en sten. Ja, det är verkligen en sten. Om man vill sticka ut med någonting lite mer annorlunda och modernt så tycker jag att de här är riktigt häftiga. Vi ser ju många sådär riktiga statement-smycken på röda mattan. Sen så har vi också det lite mer klassiska här i form av ja, men det där blingiga och stora örhängen som man gärna vill ha. Jag har också ett väldigt maffigt halsband här, men det jag tycker att man ska tänka på är att är det väldigt mycket stenar och utsmyckningar upp till, då tycker jag att man skippar halsband och kör på någonting lite nättare i öronen kanske. Det är inte både och, inte för mycket av det goda helt enkelt. Man får tänka på helheten. Ja. Men du Emma, jag frågade om pris på det här, för de såg så otroligt dyra ut helt enkelt. Men det sa du att det behöver inte vara så. Nej, det behöver inte alls vara så. De här exempelvis kommer ifrån Lillian Rose. Och det är Zetterberg som jag pratade om tidigare. De gör även ett smyckesmärke och deras smycken är inte alls farligt dyra. De finns från örhängen från ett par hundra lappar och kanske inte ens över 1000 lappen, utan det är någonstans där, mellan 200-300 till upp till 1000 spänn. Låter, tycker jag, mycket rimligt. Så det har man råd att shoppa ett par örhängen därifrån, definitivt. Och sen kan man också gå på det här lite mer liksom, nedtonade, med, utan sådär andra, blanda in andra färger. Bara satsa på det här lite gnistrande, silvriga. Det blir lite mer sådär modernt och cleant och väldigt fint, tycker jag. Emma, stort tack. Mm. Hela inköpslistan finns på TV4 Play och på webben, förstås. Ja. Du Emma, vad kommer vi få se ikväll då på Oscarsgalan, tror du? Jag tror fortfarande på väldigt mycket ljusa färger, mycket pasteller. Kanske lite pampigare klänningar än vi har sett tidigare. Det är ju ändå Oscars, som sagt. Men det ska bli... Ja, jag är väldigt nyfiken på att se vad vi ska... Det är jag med. Ja. Mat kommer de få. Det ska du också få. Kom med här nu. Ja.